Hvad er det for fejl der? Den. Er det ikke lila? Det er lila. Vad målar du nu då? Ja. Nej du. Dam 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 dam. Kida. Dam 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 dam. Ne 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 te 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 te. Men det är ju tre stycken nu. Är det tre stycken Vader? Nej. Var är Vader då? Här. Okej. Det är min pensel. Vad är det för färg då? Gul. Det är också grön. Det är också där. Det är lila den. Nej, grön. Det är lila den. Den är lila. Lila. Lila pappa. Titta här mamma. Mamma Sara. Och så. Pappa, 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 mamma. Oh, mamma. Här, mamma. Pappa, pappa, pappa. Pappa, pappa. Titta här, pappa. Och. Är det mer blått? Det där är gult. Nu är det mer. Här är mamma, mamma, mamma. Här är pappa, pappa, pappa. Pappa, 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 pappa. Här är pappa. Här är pappa, mamma, mamma, mamma. Men målar du över Vader? Ja. Varför det? Mamma, pappa. Det gör ju mer över Vader. Det var det. Vad målar du nu då? Vader. Målar du Vader hela tiden? Nu geggar du ju bara. Ja. Så ska man väl inte göra? Joho. Joho. Nej. Då får du inte måla mer. Joho. Titta, jag målar. Titta, nu målar jag. Nu blir det bättre. Blir det bättre? Oj.